Välkomna måndag. Vi välkomnar måndag skulle jag säga. Vi välkomnar måndag och vi välkomnar självkärleksmåndag igen. Äntligen kan jag känna. Jag är så pepp på att det ska bli ännu en självkärleksmåndag. Och jag är så pepp på den här serien för ni verkade gilla den. Och det älskar ju jag såklart. Ni undrar varför jag sitter i underkläder såklart. Och det är för att det är självkärleksmåndag. Och då tänker ni också att okej, måste hon sitta i underkläder för det? Och jag bara måste jag? Nej. Jag skojar bara, det måste man inte, men jag känner att det förstärker känslan lite. Välkomna tillbaka hit till min kanal och välkomna 2018 med allt vad det har att erbjuda. Jag är så taggad, jag tycker att det ska bli så roligt. Gud, får fixa till här lite. Jag ser så mycket fram emot 2018 och jag ser så mycket fram emot YouTube 2018. För vi ska ha så jävla roligt ihop ska vi ha. Någonting som också kommer med nyår och nyårslöften och liknande är ju alla de här. Ett litet ögonblick. Alltså det är verkligen full rulle i det här jäkla huset. Hela tiden, ni måste tro att våra djur är helt galna. Och ja, det är de. Jo, någonting som också kommer med nytt år, nya möjligheter som man ser överallt nu. Alltså media bombarderas av diettips, träningstips, tips på hur du ska få bort dina celluliter på rumpan, tips hur du ska bleka dina bristningar på höfterna. Alltså tips, tips, tips. Och det är bara tips på hur vi ska förändra våra kroppar. Gymmen totalt bara exploderar med folk. Och det är jättehärligt, kul att folk vill träna. Men snälla håll i detta. Se det inte bara som någonting tillfälligt. Utan oj, kör inte all in. Det är ingen idé att bara jag ska träna 7 dagar i veckan. Och så bara oj, det hade jag inte riktigt tid för. Träna en gång i veckan, 2 gånger i veckan. Planera upp vad passar mig och min livsstil. Vad vill jag mer få plats med i mitt liv. Så det är jättehärligt att alla börjar träna och motionera igen. Men det var inte det vi skulle prata om idag. Utan det vi skulle prata om idag, eller det jag skulle prata om idag, var just det här med att konstant vilja förändra våra kroppar. Jag fick en fråga på Instagram om inte jag kunde ta upp hur jag lärde mig att acceptera mina celluliter och bristningar framförallt. Och jag googlade på ordet celluliter precis innan jag spelade in den här innan jag spelade in det här klippet bara för att se. Det var bara tips och preparat och krämer och allt. Vad kan du göra för att få bort dina celluliter på rumpan och baksida lår, höfter och likaså blekningstips på bristningar och liknande. Och som sagt, jag fick frågan om inte jag kunde prata lite om hur jag lärde mig att acceptera mina bristningar och mina celluliter. Det är nämligen så att en gång i tiden så var det bästa jag visste med min kropp. Alltså speciellt mina bristningar. Jag ska visa. Jag vet inte, ser man dem? Ja, det ser man. Här har jag jättemycket bristningar. Och det är för att... Så, där ser ni dem. Det är för att när jag var typ 12 år gammal, 13 kanske, så hamnar man i något som heter tonåren. Det var inte bara jag som gjorde det, det gör alla. Och då växte mina höfter väldigt, väldigt mycket. På bredden. Puff, sa det bara. Och så hade jag mina breda höfter och min stora rumpa. Typ, nästan. Och jag utvecklade då bristningar, eller de utvecklades på min kropp. Och till en början var de väldigt lila, väldigt mörka, de syntes väldigt, väldigt väl. Och när min mamma berättade för mig att de aldrig kommer försvinna, så blev jag så jävla ledsen. De kommer aldrig försvinna. Nej, okej. Okay. Med tiden så bleks de ju, de är inte det här lila färgade längre. Och
De bleks och blir lite vita, men de försvinner aldrig, de syns fortfarande. Jag har också väldigt mycket på låren, för att de växte också. Cellulit, det vet jag inte varför man har egentligen. Det, jag kan ingen liksom riktig anledning till det. De finns väl bara där, cellulit och gropar i låren. Hur jag lärde mig att acceptera mina bristningar var egentligen bara att jag... Det kom i samband med att jag lärde mig att acceptera min kropp och jag slutade lägga fokus på dem överhuvudtaget. Jag slutade bry mig att de fanns där. Men det jag tänker är att jag ser dem som någon form av... Förr kunde jag se dem som något fult, någonting som var, som jag föraktade, någonting som jag hatade med min kropp. Idag ser jag det som ett minne, alltså någonting, jag ser det som en form av utveckling av min kropp och någonting som jag inte alls kan påverka. För det är faktiskt så. Vi får bristningar, vi får celluliter. Det har inte med att göra hur hälsosamt vi lever eller vad vi äter eller vad vi tränar, utan det har man ändå. Och jag lärde mig bara att acceptera dem och helt enkelt leva med att de alltid kommer sitta där. Vilket sen i sin tur resulterade till att jag faktiskt tycker om dem. Att acceptera dem, att de är en del utav mig. För de är ju det. Jag skulle aldrig vilja ta bort dem idag. Inte ens om jag fick erbjudandet skulle jag vilja ta bort mina bristningar på höfterna. Varför skulle jag göra det? De har kommit dit av en naturlig anledning. För att mina höfter växte när jag var 13 år gammal, eller 14, eller hur gammal jag var, skitsamma. De kom dit då. De sitter där än idag. De sitter på mina breda, fina höfter som jag trivs väldigt bra med. Varför ska de inte sitta där liksom? Och likaså låren, mina lår växte. Det är en naturlig anledning, det är helt naturligt och det är ingenting vi kan göra åt saken. Jag ser verkligen ingen anledning till att på något sätt försöka bekämpa dem, utan istället acceptera dem, leva med dem, gilla dem, trivas med dem, rocka dem, ja men allting, bara, de är du, de är dina, de är en del av dig, de är en liksom, någon form av tecken på, eller någon form av, ja vad fan säger man, jag vet inte ens vad jag ska säga, de är du, de sitter där. Och jag tycker bara de är helt fantastiska. Jag ska visa, jag vet inte nu, jag tror att det här är ett kanonljus för celluliter. Jag hoppas det i alla fall. Ja, kolla! Kolla gropar i låren. Celluliter på rumporna. Alltså varför, ja. Kolla, fan vilket jävla kanonljus det var här inne idag. Sånt här. Åh, jag blir så glad. Det är så sjukt att man blir glad för att man visar upp dem. Men jag blir glad för att jag vill visa er hur det ser ut. Jag vill visa er att det är okej. Och jag vill visa er att skit i vad media säger. Skit i alla de här jävla krämerna. Skit i alla jävla preparat som finns att ta. Har du celluliter? Har du celluliter? Har du bristningar? De är dina. De är fantastiska. De är jättefina. Återigen, anledningen till att jag sitter här underklädd idag ökar hela tiden min acceptans för min kropp. Att visa upp den för er visar min acceptans för min kropp. Det behöver man absolut inte göra. Men mitt bästa tips är, gå runt naken eller i underkläder. Spegla dig själv, ge dig fina komplimanger. Beröm dina bristningar. Beröm allting med din kropp. Titta på minsta lilla blåmärke, titta på minsta lilla födelsemärke. Minsta lilla bristning, minsta lilla grop i låret. De är du och du behöver absolut inte ändra någonting med dig själv för att duga. Jag lovar och svär, du är helt fantastisk. Acceptera dem för de är en del av dig. Och som sagt, tips nummer ett är alla dagar i veckan. Gå i underkläder eller naken. Det kommer öka din acceptans till din kropp. Och välj att göra det detta året. Snälla, gör det. Huvudsaken är alla dagar i veckan att du trivs med dig själv och tycker om din kropp. Först då kan du låta andra älska dig själv för din kropp och vad du är. Liksom inte bara din kropp såklart, så gör du. Givetvis. Men först när du har lärt dig att acceptera dig själv så kommer folk kunna älska dig för den du är. Bristningar. They're nice. Oj, vad det skakade här nu då. En annan har ju rätt små brön, det satte ju sig på röven, men där skakade de fan mig lite ändå. Ja, skitsamma.
Njut av att vara du. Njut av dina bristningar, njut av dina celluliter. Har du inga celluliter, har du inga bristningar, helt fine det också. Det handlar inte om att man ska ha eller inte ha. Det handlar bara om att har man så ska man acceptera det. Likaså att har man inte så ska man acceptera det. Acceptera din kropp för vad den är, för den är helt jävla fantastisk. Gillar ni det jag gör så hoppas jag verkligen att ni vill subscriba och kolla på mina andra videor som jag har släppt. Jag har tidigare släppt en självkärleksmodda och flera andra vloggar och massa annat roligt. Så titta på det och det kommer komma mer framöver, jag lovar. Jag tycker det är så roligt att youtuba och jag tycker det är så roligt att ni är så många som vill titta hittills. Men jag vill ju att ni ska bli fler. Så subscriba och kolla på nästa förra filmen så blir jag superglad.